Han heter Stefan Ingves, han är chef för Svenska Riksbanken. Han är lite lik dig. Ja, han är lite lik dig. Han sätter på sådana här runda glasögon som han har. Ja, det skulle vara då. Han, jag tycker han ser mest ut som Osa Nisse, de här gamla pilsnefilmerna, om du har sett dem. Han är fan klockren kopia av honom.